Kan du kort kommentera det fjärde kvartalet? Ja, jag tycker det var ett stabilt kvartal för oss här på Radnode. Vi börjar bli ganska stora nu med våra mått mätt, passerat 2-miljardersvallen. Stabilt och bra. Vi växer, vilket tycker är kul. Vi har jobbat med vår organiska tillväxt och får till det riktigt bra tycker jag det här kvartalet. Jag tycker ändå tre affärsområden som nu mera, det var fyra tidigare, vi har konsoliderat, som levererar ett stabilt och bra resultat. Av lite olika anledningar så sjunker resultatet och marginalen lite grann då. Men jag skulle säga stabilt och bra. Vad är du mest respektive minst nöjd med under 2016? Ja, det är svårt att hitta enskilda händelser, men vad jag är nöjd med det är att vi har tre viktiga saker, tre viktiga affärsområden. Det första är att vi har tagit tag i den omställningen som vi får i vårt designaffärsområde som har att göra med att vi går in i en fas där vi hyr ut licenser på subscription-bas snarare än säljaren. Och lyckas kompensera och hitta nya affärer för att kompensera det. Tappa lite på topline, men ändå bra tycker jag. Jag är nöjd med i PLM att vi lyckas riktigt bra med den här integrationen. Vi gjorde ett stort förvärv 2015 i ett tyskt bolag och att vi får ihop det här på ett väldigt bra sätt tillsammans och gör bra saker, tar de första stora affärerna. Och så är jag nöjd med den konsolidering och sammandragning som vi gör just nu i vårt affärsområde Process. Där vi drar ihop ett antal bolag, de som går mot gemensam marknad, mot till exempel offentlig sektor. Vi drar upp några av våra tjänste- och konsultbolag. Och få lite hävstång på det framåt i tiden. Kanske inte syns i våra böcker riktigt än. Men jag är nöjd med att vi har gjort och tagit action på tre olika områden. Som vi kommer få bra leverans på hoppas jag nu in i 2017. Om det är någonting som man kanske säger att jag är lite mindre nöjd med. Det är ändå att i de här tre affärsområdena så tycker jag att vi borde kunna lite bättre rent resultat och marginalmässigt. Det finns bra förklaringar till varför vi inte riktigt levererar ihop med förra årets nivå. Och det är väl det som man kan tycka. Här har vi lite grann att jobba på in i 2017. Design Management presterade relativt väl givet affärsmodellsförändringarna. Hur upplever du den underliggande efterfrågan inom respektive kundgrupp? Jag kan säga att den underliggande efterfrågan är bra. Den är väldigt bra på det som handlar om AIC, alltså det mot bygg och infrastruktur. Där är det en bra efterfrågan egentligen på alla marknader där vi finns. Den är lite trögare på industrisidan. Framförallt om vi tittar på Norge, lite smittad utav olja- och gasproblematiken. Finland är fortfarande lite trögt i själva ekonomin. Så där är det inte riktigt lika bra. Men överlag så är det helt okej. Jag håller med dig om att väldigt bra jobb att ställa om affären, komma ut med lite nya tjänstepaket och också trycka ganska så hårt på egna och på andra. Egen softvara och lite IP för att kompensera då för det tappet som vi får. Vi får ett momentant tapp här nu under 2 eller 3 år när vi går över till den här nya licensmodellen. PLM visade stark tillväxt samtidigt som marginalen föll. Vad beror det på? Ja, det stämmer. Först ska vi säga att det är väldigt bra affärer i Tyskland och vi ser de här första affärerna som vi har letat efter i samband med mergen mellan Technia Transcat in till det gemensamma bolaget. Det är ju så att i den tyska verksamheten som var ju betydligt större än den svenska, större andel tredjepartsaffär och lägre marginal. Och nu har vi ett helår med oss. Då får vi en effekt utav helårseffekt här där vi snittar ner marginalen lite grann. Så det är resultatet av det. Det är också så att vi bygger nu lite grann organisation för att ta stora affärer. Tittar man noga på våra siffror så gick vi upp på ungefär 40 personer i vår personalstyrka utan att riktigt hänga med där med affärerna. Så vi missar och kanske har några affärer som inte är riktigt. Vi har en konsultorganisation som kan göra lite bättre ifrån sig. Och vi har mer att ge där. Men det viktiga är att den stora förändringen vi gör här och den stora internationella expansionen vi gjorde 2015 börjar betala sig nu 2016. Och det är jag nöjd med. Sen kan vi jobba på att komma tillbaka till bättre marginaler. Process Management redovisar en god tillväxt, både förvärvad och organisk. Vad förklarar den organiska tillväxten? Ja, bra. Jättekul. Vi jobbar ju med och Andreas, en av Andreas nya uppgifter här sedan han kom in, det är ju att sätta fart på tillväxten, den organiska också. Jag tror det finns lite grann sådana här effekter av att lite ketchup-effekt här. Jag hoppas att det kommer att hålla i sig och får vi se om tillväxten blir lika god framöver. Men det finns ett antal saker. På tjänstesidan, väldigt bra fart, väldigt bra beläggning. Det finns väl kanske lite kalendereffekt här. Det är ganska många arbetsdagar runt omkring jul, men vi brukar inte tala om den som en effekt, vare sig den är positiv eller negativ. Ett antal tilldelningar. Jag tycker också att det är lite bra flyt här med tilldelningarna på de offentliga affärerna som då vi delar har vi sett i våra böcker och delar kommer.
Så jag tror att det är liksom ett antal saker som har spelat oss i händerna här i fjärde kvartalet. Jag hoppas vi har farten uppe här och kunna visa det även in i 2017.